Tjenare Youtube! Välkommen till ett nytt avsnitt här på Tullens garage. Idag blir det nog lite grävning tror jag. Så jag är på väg till grävmaskinen här. Se om jag ska gräva upp den där kabeln. Eller gräva fram kabeln och flytta på den och gräva ner den djupare. I och med att vi kanske ska gräva ner lite jordvärme där så vill vi ha... Vi vill ha ström ner i garaget under tiden och vi... och lägga den ovanpå då, eller under så länge. Ja, så blir det väl idag, så ni får hänga med på det helt enkelt. Tjena. Jo, har grävt lite här då. Men sen träffar vi på ett avlopp också då. Så det har jag lagat nu. Men nu är det ganska djupt neröver. Och där höll jag på att ge bort mig lite när jag körde i gränsle där. Så det rasade där nere. Så nu håller jag på att rätta till igen. Så nu får vi ner kabeln på ungefär 1,40 här. Och sen blir det väl att köra ner jordvärme slangen fram och tillbaka här sen. Så det är väl bara att köra på. Det är en som sol och rätt vad det är snö. Och, men nu är det sol igen så då var det varmt. Så jag kör på.
Tjena. Jag håller på än. Hörselskydd ska vi ha. Hängde i en ny stereo den här igår. Ja, fränt. Inget mer ljud då, men ja, det får ni se i ett annat avsnitt. Här har jag lastat i lite. Börjar bli lite. Man vill ju hålla en lite snygg inne här också. Får se, bara inte den här även ramlar omkull. Tilt mellan delen. Och så kallt ett tag så jag fick lov att satt på med toppluva. Men nu har vi i alla fall skarvat i den där kabeln. Och lagt ner den djupare då. Så nu ska till och peta igen här då. Då får ni väl sitta på en timelapse på det. Om det är kul. Ja, ni kan ju få vara med och starta maskin i alla fall. Skaka av oss fötterna lite. Oj, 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 oj. Perfekt. Skitigt blir det då inne när man inte har någon spadgubbe direkt. Man ska kuta in och ut. Det är inte så mycket plats inne här heller. Därför kör jag inte riktigt med fötterna på spakarna utan man kör här för att det blir trångt då. Man är ju inte jätteliten själv heller. Ja, nu sätter jag timelapse på det här. Det gnider vi på.
Ja, jag tänkte jag skulle lyfta ur tiltmellandelen med maskin först, men det har varit inte så nu. Jag bökar ur den. Ja, det här var väl det bästa jag kunde åstadkomma nu utan tiltmellandelen då. Så det får väl duga. Vi ska i alla fall troligtvis gräva upp alltihop 7-8 vänder fram och tillbaks där. Så det blir att köra på matjord sen i alla fall. Vi kanske fick kika in här och här står det en fin maskin nu. Han har inte fått på några dörrar än. Dörrarna står här som ni ser. Eller en i alla fall. De är helt ruttade ner i. Och lappa ett par gånger här. Men vi har en 2 mm plåt här så vi ska väl bara skära ur dem där egentligen är det tänkt. Jag tänkte vi fimpa dem. Eller blir en meter kanske. Hur långt blir det då? Sådär. Den där dörren så vannar den där ut den. Den andra. Skulle ju kunna skära ur det så här långt egentligen. Jag såg andra dörren annorlunda ut. Nej, han såg lika ut den. Ja. Ja, nu var det lite fladder fram och tillbaka här då. Ja, 343 den börjar väl likna någonting. Stolen och lyse och matta i och stereon och alltihop. Och kadden, den går bra. Tänkte jag skulle hålla den lite ren, jag ska ge mig en matta här men jag har inte hunnit få till någon matta än. Nu är det ju rördelar då, det är fettsprutor, dieseldunkar och får se om jag hinner få in någon matta. Men det här får väl avsluta det här klippet från Tullens garage i alla fall. Så får ni prenumerera så kommer något nytt snart här. Jag ser om jag blir med bilen, jag laddar väl upp någonting när jag ska byta stereon där. Det har jag redan gjort men det kommer väl efter det här. Sen har jag ett par jobb till med grävmaskin också. Så ja, håll utkik. Prenumerera på. Hej på er.